Sofie och Johan. Kollationering i våra New York-inspirerade repetitionsrum. Där vi även gymmar varje dag, teamet. Så vi ska orka den här hårda actioninspelningen. Ända från garaget är hans privata oro. Att det inte är att så här beter sig en polis normalt. För det är konstigt i så fall. Ja, det är inte så. I så fall är det som uppenbar bara på GCI och så skulle vi korsförhöra. Ja, ja. Nej, men precis. Men jag tror också att vid det här laget som folk känner Johan ganska väl och har märkt, alltså publiken menar jag, att så här, jaha, han kör ett sånt